Men våga. Alltså mod och passion igen. Våga, sök ditt drömjobb vad det nu är. Om man vill jobba med dig, om du tycker man ska kontakta dig, följa dig, följ era drömarbetsgivare. Sök upp, gå och plinga på dörren här nere. Men kämpa hjärnet. För så att jag fortfarande i alla fall imponeras av folk som gör det där lilla extra, bara så här, först upp med handen och bara så här, jag gör det, jättegärna. Som verkligen är beredd att visa vad man går för. Någon som verkligen brinner för det. Alltså det här med passionerade människor, det är ju någonting man inte kan liksom köpa för pengar. Den där glöden, drivet när de verkligen vill någonting, det är så underbart. Och att vara en schysst människa. Att liksom vara